Kritik som riktar sig mot en gudsbild brukar avfärdas som naiv kritik mot en gudsbild alena. Men att påvisa förekomsten av kritik mot en specifik gudsbild är inte att påvisa frånvaron av kritik mot andra gudsbilder. Som exempel har Richard Dawkins avhandlat ett flertal föreställningar om Gud i boken Illusionen om Gud, men ändå fått ta emot kritik från till exempel ärkebiskop Antje Jackelén om att han bara kritiserar en specifik gudsbild. Varken utsagan "jag tror på Gud" eller utsagan "jag är kristen" är speciellt tydligt definierad eller har någon specifik betydelse. Det ger en vink, men det borde snarare generera en motfråga än en slutsats. Utsagan "jag tror på Gud" placerar personen någonstans på den här skalan, men vi vet troligen inte var. Man kan alltså inte anta att den som identifierar sig som gudstroende kristen befinner sig här ute på skalan. Men det är det ingen som gör, inte ens Richard Dawkins. Inte heller om man samtidigt upprepar anklagelsen om arrogans mot honom. Däremot kan man vara ganska säker på att den som inte är religiös och inte tror på Gud befinner sig i det här hörnet. Anledningen till det är inte ateistisk fundamentalism. Det råkar bara vara så att grader av tro förutsätter tro. Och förresten vill jag säga att frånvaron av tro på Gud inte heller indikerar att man utesluter möjligheten att Gud finns. Det betyder helt enkelt bara att man inte tror att Gud finns. Det finns ateister som är ganska säkra på att Gud inte finns, men det är blotta frånvaron av positiv tro som gör att man kvalificerar som ateist. Det blir tydligt om man pratar om något annat än gudstro, till exempel tro på Loch Ness-monstret. Här kan nämligen gudstroende och ateister enas om att man inte tror eftersom ingenting tyder på att monstret finns, samt att det inte innebär att man absolut utesluter monstrets existens. Detsamma gäller för ateisters förhållande till Gud per definition. Men låt oss titta på nivån av tro. Låt säga att denna position representerar en tro på ett Gud som ett övernaturligt väsen som hör bön, medan denna position representerar en tro på en Gud i form av ett subtilt fenomen eller en transcendent Gud. Mer subtilitet ställer till besvär för den som påstår att Gud inte finns, för det blir svårt att hävda att inget tyder på att Gud finns om Gud ändå förväntas vara oidentifierbar. Men mer subtilitet underminerar även grunden för den som vill legitimera sin tro på Gud. På vilken grund tror man på en Gud vars existens inte kan identifieras? Om man har ambitionen att ha en korrekt uppfattning om hur verkligheten är beskaffad så är det ofta vettigt att följa evidensen. Visst kan jag ha rätt om jag påstår att det finns enhörningar på baksidan av månen, men chansen att jag har rätt är direkt kopplad till mina föreställningars sannolikhet, även i frågan om Guds existens. Att hävda att Gud finns, trots att inget tyder på det, rimmar väl om Gud inte går att identifiera. Men om inget tyder på att Gud finns och Gud inte heller kan identifieras och om ambitionen är att ha en korrekt uppfattning om hur verkligheten är beskaffad, så är det orimligt att tro att Gud finns. Inget tyder på att Loch Ness-monstret finns och det räcker för att de flesta ska avstå att tro att Loch Ness-monstret finns. Man måste vara beredd att ändra sig om ny information kommer upp till ytan. Jag har själv inga problem att börja tro att Loch Ness-monstret finns när beläggen har presenterats, och detsamma gäller Gud. Man är alltså inte ateistisk fundamentalist för att man befinner sig i detta hörn. Det är om man inte kan anpassa sig som man har problem. Det är därför jag är tydlig med att min icke-tro är temporär. Minsta belägg räcker för att jag ska ompröva min uppfattning.